Jeg er med bodyguard på rene bomben. Nesten som å håpe med han du er, så du får lov å bære den litt. Åh, det gjorde han, ja. Det er noen bak oss. Han ligger og... Ja, når du kommer opp i så høy ranking som jeg gjør nå. Og når jeg skyter på dem, så får også du se dem på, se dem på kartet. Ja, bra. Ja, men, ja. Oi, just bra tank her. Ja. Nei, det var ikke vår, nei. Nei, greit. Han, det var en tiger det, ja. Ja, der. Han døde et millisekund etter meg. Ja, det var jeg som tok den, da. Ja, da går vi til A. Sen var det ju de svenska som mest deltog, det var ju sjömän. Ja. Det är en sniper uppe till höger när du kommer från vår spawn. Han är helt upp med kartgränsen. Jag är inne på att se. Ja, ska jag lägga på C då eller? The objective, capture it. Jag är ute på sidan på flanken. Ja. Nej men man gjorde en specialregel så att en del svenska befäl fick tjänstledigt för att slåss med Finland. Och det var ju egentligen desertering. Så det var ju liksom lite så här. Ja. Men hade Sverige... Det var ju naboar och allt där då. Ja, men Sverige borde nog med klimat. Ja. Jag tog ut en tiger. Tornet! Du gjorde det, så bra. Jag håller på att bygga få sandbaggar i området. Ja. Det är väldigt borsomt att bygga. Få lite, lite poäng för det, men... Rätt nog. Det är inte... Det är inte poäng som gör så att man vinner. Nej, ska sitta upp och vara dit igen. Ammo. Cheers for that, sa du. Det kommer allerede en fiende tilbake her. Ja. Han er på toppen. Han er på leter etter oss. Till dig. Ja, jag är skadad. Så fan. Ja. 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 Vad ska gå nu? Vi kan komma till det. Se. Ja, får vi komma det? Får vi komma från deras spawn så det det kommer att komma i ryggen på oss. Good motivation to run. Mhm. Så ser den tänka sig. Vi håller på att ta det. The ride of the Valkyrie. Ja. Fan vad bra den filmen. Oh. Det är solen mitt i ögonen så jag kan inte se. Var är det nu? Nej, jag tog en sniper med det här i bussen. Ja, men det... Flyttat sig till rätt håll. Åh, jag dödde. Det var det många. Ja, det är flera. Det är tre. Det står på kroppen.
Bra. Han spawnar på dig. Nice. Tanks där uppe. Håll koll nu, norröver. Nej. Och det var greit. Åh, det skyter fra hangaren. Ja. Från vad då? Du dø, ja. Hangaren, ja, ikke se, men den motsatt side. Den ødelagte hangaren. Der ja, der ja, der ja. Han står rett ut for porten. Nei, det var det også. Nei, helt rett, det var en tid. Ja. Kill farm, det må vi grad. Men. Dåligt skriver folk som inte står stilla med kurvan. Jaha, eller hur? Åh, det är två in där jag döde. Bra, bra, bra. Kom igjen, en i huset, dere. Der en i huset, deres. Andersen, hvilken Petter? Det Petter. Ta rundt hjørnet her. Nice. Åh, de kommer. Hva kommer? Jeg ble sånn skutt på mens, jeg. Det står en tank där framme. Jobbigt, ni höga grödor. Springer ni mot det, eller? Vad sa ni, Erik? Uff, du har lukt tre stycken i en römgrödor. Han sprang for mye, så bare skjøt igjen ryggen. Haha, det tok to, ja. Hvor lenge ble det to til igjen, da? Fredrik, tenk du. Kan noen ta opp meg? Kommer. Ja, vent da. Takk, det er en brev der. Kan ta det. Det er svært som videre. Sköt Fredrik. Ja. Unge, som någon sagt. Men... Alles klar. Du måste nästa ta det. Jag brinner. Jag är för sent. Åh, du rakte sist. Lämnar aldrig kamrat bakom. Saving Private Ryan. Save Private. Jag ska täcka den gången här. Det kommer någon nu. Ja, jag vet. Fan, det börjar bli close nu, eller? Ja. Nej. Och det är många. Däck den dörren där så tar jag bakdörren. Alltid senare, ikke? Jeg er usynlig. Nei, tror ikke jeg å skjuta noen av det. Nei.